vi nu i den här debatten. Välkommen hit Magdalena Andersson, socialdemokrat och finansminister. Tack. Och välkommen också Oscar Sjöstedt, gruppledare för Sverigedemokraterna i finansutskottet. Tack så mycket. Om vi då tar den här debatten från början, Magdalena Andersson. Att ni då vill höja skatterna på kapitalinkomster, bland annat investeringssparkonto. Varför är det viktigt? Sverige är på många sätt ett bra land, men vi har också stora uppgifter framför oss. Vi behöver bygga ut äldreomsorgen, barnen behöver lära sig mer i skolan, vi behöver anställa fler poliser och allt det där kostar ju pengar. Det viktiga är såklart att alla som kan arbeta också arbetar och betalar skatt.